I vår recension för Smile 2 så nämnde du att vi väntar på en riktigt rolig film som får oss att skratta. Jag väntar fortfarande. Anora är regisserad av Sean Baker och i huvudrollen ser vi Mikey Madison. En ung exotisk dansare gifter sig spontant med sonen till en rysk miljardär och hans familj försöker göra allt för att annullera giftermålet. Vi har hört att några av er där ute har velat att vi ska recensera den här filmen. Jag misstänker att ni tyckte att den var bra för att jag tror att jag inte har hört någonting annat om filmen. Det är nämligen så att den har 91 på Metacritic. Det är otroligt högt. Och att den vann Guldpalmen i Cannes. Förväntningarna, kan de bli högre? Jag ville se den här. Jag var taggad. Den börjar väldigt naket. Det var länge sedan jag såg så här mycket naket i film. Ja. Så att jag blir liksom, jag vet inte, ovan eller liksom, eller gammal. Jag bara så här, behöver det vara så här mycket naket? Jag tänkte på det också och jag tänker likadant nu. Jag tror inte det hade behövt så här mycket naket i den här filmen. Nej. Hon träffar på den här rikemanspojken. Ivan. Riktigt brat. Aff. Ja. Och hon blir ju intresserad då när han föreslår, men du kan ju tjäna lite pengar på sidan av. Eskortpengar. Han föreslår, men kan du inte vara min flickvän en vecka? Du får en jävla massa pengar och hon blir ju förälskad. Ja. Och gifter sig med honom. Och där tänker man ju direkt så här, det här är nya tidens Pretty Woman. Men vi har ett ganska stort problem här för att kommer man från så här mycket pengar då finns det också människor som vill se till att de pengarna hålls i familjen. Ja, och att inte någon eventuellt skulle liksom dra nytta av en ung killes omogna hjärna. Så att det skickas ju folk efter de här. Ja, oligarker i Ryssland tar inte så här lätt på att någon försöker komma in och göra någonting. Den känns uppdelad i episoder nästan. Ja. Det börjar väldigt naket och sen så blir det en partyfilm. Ja. En lite romcom, de är förälskade och de är ute på lite äventyr. Och sen blir det mer olika episoder. Så att den är verkligen uppdelad här. Och den är lång, men det är ju många olika episoder så den känns ju kanske inte lika lång. Det finns en av de här episoderna som jag nästan tyckte var 1 timme för lång. Och det är då en väldigt lång scen i huset. Ni som har sett kanske förstår, kanske inte alls håller med. Ni gör vad fan ni vill. Jag tyckte den var för lång i alla fall. Jag tyckte den var otroligt för lång. Jag blev fruktansvärt uttråkad och irriterad på den scenen. Hela scenen. Jag kan förstå det. Jag säger inte att jag håller med, men jag kan förstå det. Filmen heter ju Anora. Och Anora är ju då Annie, huvudrollskaraktären i den här filmen. Den ska ju liksom handla om henne. Och jag kan tycka att många perioder under filmen så liksom slutar det liksom handla om henne lite grann. Och det blir som andra karaktärer som hamnar i fokus. Och hon mest är med. Men självklart, det är ju Anoras resa vi pratar om här. Och liksom vad hon utsätts för i hela den här grejen liksom. Ja, nej men det här är ju då en komedi. Ja, en romantisk komedi står det. Det är drama. Dramedy. Det börjar ju inte så komiskt. Det är inte så kul liv hon lever. Sen så blir hon verkar ju trivas ändå. Filmen ser inte ner på yrket gud, hon har, om man säger så. Utan det är ett yrke som vilket annat som helst. Sen blir filmen väldigt komisk under en period. Och sen så blir det drama. Alltså liksom, det går så här. På något sätt. Ja. Jag kan erkänna så här, precis som du sa i introt. Jag skattar ju inte så jättemycket. Men jag tycker att vissa skådespelare faktiskt var jäkligt bra i det komiska. Och då pratar jag framförallt om karaktären Toros. Alltså bossen för det här gänget som ska komma och hämta Nora och Ivan. Och liksom, han är tydligen med i alla Sean Bakers filmer. Ur min synpunkt så här, den blir komisk. Men den blir inte rolig. Nej. Jag skrattar inte en enda gång. Det kanske inte nödvändigtvis är då det han vill att man ska göra. Nej. Utan en komedi behöver ju inte vara att man ska skratta. Utan komedi är en berättelse som inte är en tragedi. Mer eller mindre. Men det är så stor del av den här filmen där det är så mycket skrik och gap och prat i munnen på varandra. Och jag blev så fruktansvärt trött på det och irriterad. Det var stunder som jag verkligen satt och tyvärr avskydde den här filmen. Det var sista halvtimmen tyckte jag om. Den var fin. Men den kändes också som en helt egen episod. Men det är så jag bara kan se den här filmen. Att det är liksom verkligen tyvärr få delar som jag tyckte om. Rent berättarmässigt. Jag tycker skådespelarna fyller sin funktion och allting. De gjorde det bra. Och jag kan se vart folk skrattar. Så här, men det där kan jag tänka mig att folk tycker är kul. Men då delar inte vi samma humor. Det är fullt fine. Bara så här, men jag bara satt och tänkte hela tiden under filmen, oj vad den här filmen inte är för mig. Men då är det så här, frågan så här, varför fick den så högt betyg
Alltså när det gäller från kritikerna. Alltså 91 är ju väldigt högt. Det är en nästintill perfekt film. Jag säger inte att filmen inte är perfekt. Den skulle lika gärna kunna klassas som en perfekt film. Alltså utifrån det han ville göra. Det som presenterades för oss. För att jag kan inte riktigt se några riktigt klara svagheter i filmskapandet. Nej. Så att på så sätt så tycker jag Sean Baker ändå har uppnått det han ville göra. Sen om den här filmen är en film som jag kommer minnas för all framtid och en film som liksom förtjänar Guldpalmen, eller om den får några Oscars, alltså det är så här, jag tycker tyvärr inte det heller. Nej. Och det kan jag ju säga också att Golden Globe-juryn inte tyckte heller. Den var nominerad i flera kategorier, men den vann ingenting. Det är absolut en rekommendation. Det är en bra film det här från min sida. För mig är det här inte en rekommendation. Nej. Jag har varit intresserad av Sean Baker ganska länge, men aldrig egentligen fått chansen att titta på hans filmer. Jag har varit på vippen hela tiden. Den där filmen. Och Red Rocket och lite andra filmer. Och jag har velat se dem, men vi tittar på så mycket annan film så jag hinner liksom inte alltid med. Nej. Det är ett namn som alltid liksom har varit nära till hans. Och den här kommer, men okej, nu ska vi ge honom en chans. Det här är precis det han ville göra förmodligen. Och då har han gjort det efter perfektion. Men hans perfektion är så långt ifrån min. Men ur ett filmskapandes perspektiv så är den väldigt bra gjord. Jag bara gillade inte story. Jag gillade egentligen inte hur den var uppbyggd. Och jag tyckte den var alldeles för hysterisk och jobbig mellan varven. Och kanske lite lång. Ja, så vi väntar med spänning på någon annan rolig komedi som kommer vår väg. Och så får vi se också om den vinner några priser på Oscarsgalan. Det får vi se. Men medan vi väntar på det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.